Kronos.org är en rätt så mångsidig kart och Wikipedia-tjänst som du kan använda såväl i historieundervisningen som i religionsundervisningen. Tjänsten baserar sig på en dynamisk karta så du kan flytta på den och du kan zooma den precis som en Google Maps-karta. I nedre kanten hittar du en tidslinje och genom att klicka på den så kommer du till önskad årtal. Under märken och områden kan du välja städer, personer och kan på så vis få mera information. Du klickar på en ikon så öppnas Wikipedia-sidan. Vill du ha den på annat språk så trycker du på Wikipedia-sidan och letar upp en tillgänglig språkversion. Vill du inte se politiska gränser så kan du dela upp kartan enligt kultur eller religion eller befolkningstäthet. Du hittar också en hel del statistik som du kan sortera och få mer information om. Här kan du leta upp bilder som ansluter sig till det valda året. Information kommer från Wikipedia och själva karttjänsten upprätthålls av en privatperson.